Fredrik Åslund heter jag. Jobbar inom LALOC 3-projektet som systemadministratör på Umeå universitet. Hur många är det här som inte vet vad LALOC 3 är? Hur många är det som inte vet vad LADOC är? Några där också. Jag ska prata om vad LADOC är. Hur det nuvarande LADOC ser ut. Det nya LADOC, inloggningen, behörigheterna och lite testmiljöer. 7 minuter. Så jag får, ska vi se om jag lyckas använda den tiden. Jag tror inte det. Vi kanske har tid för lite frågor efteråt. LADOC är ett nationellt system för studieadministration inom högre utbildning i Sverige. Det hanterar utbildningar, registreringar, studieresultat, intyg, examen, statistik och andra saker som har med studiedokumentation att göra. Det ägs av lärosätena tillsammans inom LADOC-konsortiet. 37 stycken anslutna lärosäten för närvarande. Varje lärosäte har sin egen instans av systemet som det upphandlar drift av på en av tre lärosäten eller en av tre driftcentraler som är certifierade för LADOC-drift. Totalt så finns runt 5000 användare i systemen fördelade på de här 37 instanserna. Och användarna ligger, användare, lösenord och användarbehörigheter ligger allt i inuti respektive databas, lagdatabas, respektive instans. LADOC-systemet utvecklades för ganska länge sedan, det började bli 10-15 år sedan, så det är en ganska ålderstigen teknik. Så att 2009 så beslutade man att man skulle bygga ett nytt LADOC-system. Och det är det som det här LADOC 3-projektet ska plocka fram. Problem som man såg det var att det var en åldrande teknisk plattform. Höga kostnader vid förändringar. Ökande underhållskostnader. Både för att rätta fel och lägga till ny funktionalitet. Att informationskvaliteten i systemet var låg. Lärosätena har tidigare haft ganska direkt access till datan. Som har möjliggjort att man kunnat egentligen mata in vilken data som helst som inte uppfyller de affärsregler som egentligen borde finnas där. Och sen så har man sett ett bristande stöd för integrationer också. LADOC 3-projektet ska då bygga nästa generation av studieadministrativt systemstöd för universitet och lärosäten i Sverige. Nya LADOC kommer att ha ett enda centralt system istället för utspridda system. Som kommer att driftas på ett ställe. Den gamla datan i gamla LADOC kommer att konverteras och importeras in i nya LADOC. Men lärosätena kommer fortfarande att äga sin egen data och sitt eget register. Istället för att lagra lösenord för användare in i databasen, in i LADOC-databasen, så kommer lärosätenas befintliga infrastruktur att användas. Användare kommer att logga in via Svamid och sin egen IDP för sitt eget lärosäte. Så att lösenordshanteringen ligger hos respektive lärosäte istället. Och det gör att man kan använda lärosätenas befintliga infrastruktur istället. Vad som händer när man loggar in i nya LADOC första gången det är att identiteten etableras i LADOC. Man använder Edu Person Principal Name. Eller EPPN som nyckel. Och med hjälp av scopet, det som kommer efter ät i användarnamnet, EPPN. Så mappas användaren till rätt lärosäte. När användaren väl har etablerats så kan han beställa sin egen, eller beställa behörigheter direkt i systemet. Som sedan en lokal administratör kan godkänna. Lärosätena har också möjligheter att skicka med behörigheter via inloggningen, via entitlements i SAML-paketet. Och det gör att lärosätena själva kan hantera behörigheterna
lokalt i sina egna användarkataloger. I utvecklingsprojektet så har vi behov av att kunna ha ett antal egna användare som är kopplade till olika lärosäten när vi själva testar och utvecklar systemet. Så då har vi gjort så att vi har tagit alla service providers. Varje testmiljö har en egen service provider och lagt dem i en federation. Och sen har vi i den federationen lagt in en discovery service så att man kan välja IDP. Och så har vi mappat in ett antal IDP:er, ett för varje lärosäte som vi vill låtsas vara. Det var nog allt jag tänkte hinna säga. En minut. Så vi har väl tid för lite frågor kanske, eller? Lite frågor. Men om jag förstår det rätt, nya designen, istället för att data ligger centralt så ligger det som ska ligga lokalt, det ligger lokalt men själva applikationen ligger centralt. Så att ni designar här mångt och mycket just för federativ inloggning. Ja. Som är, om det var huvud... Kanske inte enda orsaken att bygga nytt, men det var i alla fall när man väl nu bygger nytt så bygger man på det sättet. Vi har ju sett att kostnaden för att hantera användare blir ganska dyrt. Så att det kan man lyfta tillbaka den till lärosäten som ändå behöver ha den hanteringen. Precis. Så har man en del att vinna där också. Och sen behöver man ju inte begränsa sig till Svamid heller. Det är ju ingenting som hindrar att man mappar in EID heller. Så att användaren kan logga in via EID. På samma sätt som man loggar in via sitt lärosäte. Och det här är väl lite problemet med federationen, att man just har gamla arvet att ta hänsyn till. Men får man då bygga nytt som ni gör så bygger man. Ja, jag ser en stort fördel att vi fick börja om från början och göra rätt och göra i tiden. Så som man bygger nu för tiden. Tack, Fredrik. Ja, tack. Vi fortsätter med mer anpassningar då. Och denna gång... vårdens säkerhetstjänster. Ja, hej. Jag heter Björn Schettner. Jag jobbar som IT-arkitekt på Inera. Det är här jag bläddrar. Så här är rubriken. Federationsanpassning av Ineras säkerhetstjänster och vad är nyttan med säkerhetstjänsternas IDP och vårdens tjänster ansluter sig till Sambi. Lite kort bakgrund. Landstingen har en handlingsplan som anger att 90% av medarbetarna år 2000 ska kunna nå sina professionella verksamhetssystem med en inloggning. En enkel och säker inloggning. 2016, det är ganska snart. Den bistra verkligheten är dock att de flesta idag loggar in i sina verksamhetssystem med användarnamn och lösenord. Kortinloggning har dock börjat införas på vissa ställen, men det går ganska långsamt. Ett ytterligare problem är att de flesta systemen är inom vård och hälsa i alla fall är äldre client-server-baserade system. Och många av dem med sitt ursprung från 1990-talet. Så att det är en del utmaningar att knäcka. Man kan säga att Windows XP fortfarande är på hypen också. Det finns till och med en del medicintekniska system som har äldre system och som man inte får röra för att de är certifierade. Lite kort om säkerhetstjänsterna. Säkerhetstjänsterna togs fram vintern 2012 och syftet med dem är att de ska underlätta för verksamheten att anpassa sig till patientdatalagen som kom juli 2008. Säkerhetstjänsterna består dels av en IDP, en autentiseringstjänst, och dels av ett antal SOA-baserade tjänster som syftar till att stödja patientdatalagens behov för att en patient ska kunna spärra vårdinformation hos en vårdgivare. Ska kunna samverka i det som kallas för sammanhållen journalföring. Alltså när man tittar i vårdinformation hos andra vårdgivare än sin egen. Samtyckestjänsten och en loggtjänst. Loggtjänsten är till för att konsolidera åtkomstloggar. Och bland annat mynna ut i att ge patienten större förtroende för hälso- och sjukvården. Att man
inte tittar i journalen i onödan. Och tanken är ju att man som patient själv ska kunna se åtkomstloggar. Och det är under införande nu i Uppsala bland annat då. Varför är det en federation då och inte bilaterala anslutningar? Det ser ut så här då. Är det röd som man lyser med? Ute i landstingen då, alltså i de lokala organisationerna, så har man ett antal e-tjänster och man har i en del fall börjat sätta upp en lokal IDP. Men en användaraktör vill ju komma åt andra tjänster, exempelvis de nationella tjänsterna, de som finns idag, Pascal och MPÖ och Nod och det som kommer att komma då. Och för att uppnå det där så kan man göra det bilateralt. Man kan utväxla metadata till höger och vänster så att en användare som är autentiserad i sin lokala IDP kan komma i någon av de nationella tjänsterna. Eller tvärtom, att man börjar starta i någon av de nationella tjänsterna och sen vill gå in i sina lokala system. En vårdaktör i sitt dagliga arbete kan ibland behöva använda 3-4 system för att hantera patientinformationen. Separat inloggning till varje system, det skapar ju både irritation och skäl tid. Vad skulle vara fördelar då om vi genomför och går in i Sambi? Ja, bland annat så är det ett gemensamt regelverk. Det ger samma villkor och möjliggör tillit till de parterna som är i federationen. Och verksamhetsmålet rimligen kan uppfyllas. Alltså en inloggning ska räcka för att kunna få åtkomst till de e-tjänster som är medlemmar i federationen och som man givetvis då är behörig till. Genom ett regelverk och tekniskt ramverk samt dokumenterad attributshantering blir säkerheten bättre. Man vet vad som gäller. Det här attributet betyder det här. Det kan vara olika namn, men semantiken är densamma. Och man behöver då endast administrera metadata på en enda punkt istället för via bilateralt. Nackdelar med Sambi då? Som Robert sa tidigare då, det kan vara en hög tröskel för en del verksamheter att uppfylla regelverket. Det finns ju krav på att man ska ha dokumenterade rutiner, man ska ha ett LIS och uppfylla det tekniska ramverket. Och det kan vara en hög tröskel för framförallt mindre aktörer. Det kommer också behövas en samsyn kring attributshanteringen. Så en framgångsfaktor för Sambi blir ju att de behörighetsstyrande attributen är enhetliga och ändamålsenliga. Så det kommer kräva en hel del samarbete mellan medlemmarna i federationen kring ensning av attribut och behov av behörighetsstyrande attributer. Lite kort om pågående aktiviteter då, vad gäller Sambi. Säkerhetstjänsterna har nyligen då samtestat i testbädden. Bland annat med Svensk Identitets IDP och deras SP, och det har gett ett gott resultat hittills. Det finns ett beslut taget i deras ledningsgrupp att de nationella tjänsterna, Pascal och Nod och de, ska anslutas till Sambi. Och jag vet att respektive e-tjänst i sina förvaltningsplaner nu för kommande år 2015 har planerat och rimligen budgeterat för också. Inera har fått uppdraget att upprätta en attributförvaltning och kommer att starta detta arbete kring årsskiftet. Det vi också har att lösa är single logout. Det är inte lätt. Det finns stora utmaningar att lösa i så att single logout blir begripligt för användaren. Som jag sa så kan en aktör vara inne i 3-4 system. Om man då väljer att logga ut ur röntgensystemet, vad ska hända då med de övriga systemen? Det blir en liten nöt att knäcka. Och till sist, noterbart då. E-hälsomyndigheten avser att nyttja Sambi. Alltså den pågående centraliseringen av vissa patientuppgifter, som till exempel läkemedelshantering, och att man nu kommer att etablera en nationell ordinationsdatabas
för att hantera ordinationer och förskrivningar. Det kommer att begränsa den nuvarande valfriheten vad det gäller systemlösningar. Och konsekvenserna av ett sådant krav kommer att ge ganska stor påverkan på dagens systemintegrationer och ute bland verksamheten. Och mer om detta tror jag vi kommer få i nästa presentation. Eller hur, Conny? Tack för mig. Tack. Nästa högtid. Bara en kort fråga. Vad har du sett som den stora utmaningen att då federationsanpassa säkerhetstjänsterna? Tekniskt sett? Inga större problem. Utan som jag sa, det är att vi kommer behöva ensas kring i alla fall de basattribut som de flesta e-tjänsterna kommer behöva för behörighetshanteringen. Mm. Ja, tack. Vi tar en frågestund sen efter alla talare. Så att vi fortsätter på temat med ska vi säga, anpassning av befintliga system. Precis. Ja, Conny Ballas heter jag, arbetar som säkerhetskonsult på Certessa. Jag tar på mig två hattar samtidigt här nu som representant för E-hälsomyndigheten och Inera. Och tar vid lite grann här, lite av det Björn pratade om. Intygspropagering, vi slår det mysigt. Vad är det här egentligen? Det jag pratar om här nu, det är ett projekt som vi har drivit där E-hälsomyndigheten och Inera bestämde sig, hur ska integrationer förbättras och effektiviseras? Alltså där man har ett system som konsumerar tjänster hos en annan organisation och deras API-er. Ett exempel hos E-hälsomyndigheten är ju receptregistret. När jag går till en förskrivare så förskriver den förskrivaren jag ska ha det här läkemedlet och hamnar mitt recept i receptet på. Och hur hamnar det där? Jo, det är ju den här förskrivaren som sitter och arbetar i ett förskrivarsystem som interagerar med API som e-hälsomyndigheten har för receptregistret. När vi tittade på det här, vi tittade på hur skulle det här kunna gå till, vilka möjligheter har vi och vilken infrastruktur har vi som vi kan dra nytta av? Vi pratar om det här liksom, alltså en av huvudskälen till att överhuvudtaget titta på det här, det är att möjligheter på att förstärka en mån av tillit mellan organisationer, alltså de som konsumerar tjänster och de som erbjuder tjänster. Och där, de som konsumerar e-hälsomyndighetens tjänster till exempel, det är inte bara vårdaktörer, det är andra myndigheter, det är apoteksaktörer, det är landsting, det är kommuner, det är privata utförare. Det finns en ganska brokig skara, stor mängd olika typer av aktörer. Och när jag säger gemensam, alltså nationell infrastruktur, i det här kontextet jag pratar här idag så pratar jag Sambi. Det är det som är den gemensamma nationella infrastrukturen så som vi pratade om. Sen så finns det en massa annan nationell infrastruktur som används i vårdsektorn. Till exempel något som heter, ja, man har en integrationsplattform som heter nationell tjänsteplattform. Som är som en tjänsteväxel, man har olika typer av vårdsystem. Men det är inte det jag har för att prata om idag. Om man slänger upp en liten bild på det här intygspropageringsscenariot. Hur ser det ut egentligen? Ska vi se om den här lirar. Här uppe finns ett antal IDP-er i en federation som de här parterna verkar i. Det finns en typ av klient här som arbetar i ett system. De här kallar vi traditionellt aktörssystem. Det kan vara ett journalsystem, det kan vara ett expedieringssystem, det kan vara vilken typ av system som helst. De här systemen använder sig av API-er för att hämta data. Till exempel för att läsa ut elektroniska recept eller vilka läkemedel har jag använt mig av de sista 6 månaderna i läkemedelsförteckningen. Vad det här går ut på det är att jo, den parten här som erbjuder de här API:erna har krav på sig att jo, men vem är det som sitter bakom spakarna här? Vem är det? Har den personen behörighet att göra det här? Och efterhand, vad har den här personen gjort? Att kunna följa upp det där. Med stor säkerhet då. Man kan säga så här, det här är ju en IDP, det här aktörssystemet, det är den som agerar SP i federationen. Den här VSP, alltså den som sitter framför alla de här API-erna, den är inte medlem i federationen så som en SP, utan den konsumerar det här sammelmetadatat för att kunna validera de här intygen som ställs ut. Vad som händer när en användare anropar det här API och jobbar i det här systemet är att jag som vanligt ramlar tillbaka till min IDP, där autentiserar jag mig, får ut mitt sammelintyg. Och sen så skapar jag en session i det här aktörssystemet med hjälp av det sammelintyget. Vad som händer när jag bygger den sessionen är att i den sessionen så ligger min sammelbiljett också. Den som jag använder för att etablera sessionen. Där. Och när användaren gör någonting i det här systemet som resulterar i att jo, men nu behöver jag hämta lite data här. Så kommer det systemet att
skicka med det samhällintyget tillbaka till API-et. Den kommer VSP i det här fallet plocka upp det där anropet. Ja, kommer det här från en part jag litar på? Plocka upp, validera intyget. Har den här personen behörighet att göra det här? Och vem är du? Och om allt är okej, släppa igenom anropet och svara tillbaka. Så har man lite logg och behörighetsstyrning på båda sidor. Det är det som är intygspropagering. Det här projektet jag pratade om, det var inte så, vi gjorde inte bara det här på papper. Vi gjorde mycket papper också, men vi byggde en riktig referenstillämpning på det här. Där alla de här komponenterna var med. Vi byggde en rik klient och vi byggde ett fungerat journalsystem. Vi hade en VSP här med ett antal API-er som svarar på det där. Och den referenstillämpningen, det är ganska viktigt här för det vidare arbetet. Hur kan det här gå till i verkligheten? Inte bara något som ser fint ut på PowerPoint. Hur bygger jag det här på riktigt? Det var därför vi byggde den här. Och framförallt, vi testade det på riktigt över befintlig infrastruktur. Kommer det här verkligen att fungera i vården? Det är en sak vi tittade på. Ja, vad får det här för prestanda påverkan jämfört med nulägesintegrationen? Det är ganska många sådana här anrop som sker på en dag mot e-hälsomyndighetens tjänster. Så det här, liksom när vi gjorde det där, jag visade på en fin slide för två, hur såg det ut i verkligheten? Jo, den här rika klienten som vi byggde, ja, den använder sig av säkerhetstjänster som IDP, i det här fallet för att autentisera sig, plocka ut samarbeten. Det skulle kunna vara vilken IDP som helst som är medlem i Sambi-federationen eller en annan federation som man väljer att verka inom. Den rika klienten använder den biljetten för att etablera en session mot det här journalsystemet. Och sen så arbetar användaren i journalsystemet och sen bestämmer sig användaren, nu vill jag göra någonting här. Så det innebär att jag måste gå till e-hälsomyndigheten och hämta lite data. Det som händer då är att ja, det här journalsystemet skapar ett webbserviceanrop, packar med intyget och skickar det till den nationella tjänsteplattformen. Som är en tjänsteväxel för vård- och omsorgssektorn. Den i sin tur tittar, ja, var kommer det här anropet ifrån och vad ska det? Jo, det ska till e-hälsomyndigheten. Rotar om anropet till e-hälsomyndighetens VSP som gör valideringen på intyget och att anropet kommer från en giltig källa. Om allt är okej så svarar den tillbaka till nationell tjänsteplattform som i sin tur svarar tillbaka till aktörssystemet. Som i sin tur visar det här för i den rika klienten vad var det som hände. Fick du förskriva det här, ja eller nej? Jag sa det att, ja, nu har jag 30 sekunder på mig. Det vi har gjort det här på riktigt. Nu finns det en fortsättning på det här projektet. Vi arbetar nu gemensamt för ja, hur ska det här kunna införas? Och det här är ingenting som e-hälsomyndigheten gör på egen hand utan vi gör det här tillsammans med vården och andra typer av aktörer som berörs. Så kommer ihåg alla typer av aktörer som använder de här API-erna berörs av det här. Och vi vill ha en gemensam roadmap så att inte bara oj, nu stannar den här vårdaktören helt plötsligt bara för att vi trycker på knappen. En annan sak, allt det här vi har levererat, vi försöker inte låsa in det på något sätt utan vi öppnar med liksom, ja, hur ser de här spesarna ut? Hur ser den här referenstillämpningen ut? Så att alla som är intresserade av det här är välkomna och knacka på dörren och titta på. Så vi delar med oss av allt vi har gjort. Det. Innan jag Staffan blev för nervös. Då, om man vill veta mer om det här så går det jättebra att prata med Stefan Larsson på E-hälsomyndigheten eller Björn Skeppner eller mig. Då tackar jag för mig. Tack. Har ni sett liknande lösning någon annanstans i världen eller det här med rika klienter eller feta klienter som ni hette förut? Ja. Det är det speciellt för svensk vård eller? Nej, services? Det skulle jag inte säga. Nej. Sen är det så, svensk vård har en utmaning precis som du nämnde Björn att det finns vårdtillämpningar som är så här de är skrivna på andra sidan 1990. Och då egentligen de förutsättningarna som fanns då. Så man kommer med lite mer moderna protokoll. Så bara en sån sak som säger HTTP, det kan vara jobbigt för vissa. Ja, men en viktig komponent då för att kunna stödja de här gamla arvet. Precis. Ja. Och framförallt att man har den här gemensamma roadmappen så att man inte slår undan benen. Liksom, på dem. Mm. Hur gör vi det här tillsammans på ett bra sätt? Ja, tusen tack. Tackar. Fortsätter och kommer då till när man vill börja testa mot varandra och se om det fungerar. Vad är det för något som ska testas? Har vi någon bra testspecifikation, Ulrika? Ja, det är på gång. Så jag ska presentera en testspecifikation för Sambis test och demonstrationsbädd. Och jag jobbar på .se tillsammans med Staffan och andra kollegor som är här i rummet.
Så jag tänkte presentera vad det vi gör, varför vi gör det och status på det här projektet eller delen. Lite basic, ni har sett redan bilder liknande av detta tidigare. Men det som ska testas nu inom Sambi som är för hälsa, omsorg och vård, så är det ju så att vi har användare. Och en användare kan ju då vara en läkare, en sjuksyra, en apotekare, någon som behöver komma åt tjänster under dagen. Och de här tjänsterna behöver de ju för att utföra sitt jobb liksom. Och så som det är idag så loggar de ju in både en, två, tre, flera gånger i olika system och har olika användar-ID och olika lösenord, och det blir ju besvärligt att komma ihåg det här. Och det är då federationen kommer in i bilden med IDPR, identitetsintygsutgivare har vi valt att kalla dem på svenska, och tjänsteleverantörer, SPR. Och SPN och tjänsten där borta hänger egentligen ihop. Och det är just det som vi skriver våra testspecifikationer för. Det här single sign-on egentligen. Så att användaren där borta kommer åt tjänsterna om han eller hon har loggat in i federationen en gång. Då liksom är det lite magic och då kommer användaren åt tjänsterna. Så det är de här, på den här nivån som vi skriver våra testspecifikationer nu då. Interoperabilitetstester. IOP-tester. Så om det är så här att det är någon här som tycker att ska vi inte testa SAML 2-protokollet och på den nivån, så absolut, visst kan ni testa det, men det är inte det som på den nivån som vi skriver våra testbesa för. Vi har ju tidigare erfarenhet av att skriva testdokument på .se, och då använder vi oss av en standard som heter IEEE 829/2008, och det är liksom en standard för testdokument, och då har vi valt att ta ut tre stycken dokument därifrån. Och det är den här mastertestplan som är en övergripande testplan. Vi har en vanlig testplan som innehåller alla krav. Och en mappning mellan kraven och testerna. Det är en matris som vi har satt ihop. Och sen så det sista dokumentet som är testfallen. Och där är då en mer detaljerad beskrivning på alla tester som vi kommer att utföra. När vi skriver de här fallen så lutar vi oss mot en RFC som heter 2119. Som innehåller ord som bör inte, kan och måste och sådär. Status på det här är att testplanen är klar, eller klar, den blir klar allt eftersom, men den är i alla fall så att vi kan publicera den, och det gör vi denna vecka. Och sen de andra två dokumenten, master, testplan och testfallen, de blir klara någon gång runt nyår. Och det är de här testområdena som vi håller på eller skriver testfall för. Det är hantering av metadata, alltså hämta och lämna metadata hos federationsoperatören, identifieringsbegäran, identifieringssvar, attributen ska vi testa eller skriva testfall för åtminstone, byte av tillitsnivå och logout och single logout. Och just för tillfället i våran testmiljö som vi har uppe och snurrar, så är det de här aktörerna som är aktiva. Vissa har verkligen kommit igång med sina tester medan andra är på gång. Och sen så då kanske det sitter folk här ute nu som tycker att det här låter jättespännande att vara med i Sambis testbädd. Då är det bara att skicka in en ansökan eller intresseanmälan om det. Och det kan vara både IDPR, SPR eller även integratörer som vill vara med och testa sina tjänster. Och ni går då, i så fall om ni vill vara med och testa, så går ni till Sambis hemsida sambi.se, och under testbädd och intresseanmälan så finns det ett formulär där man fyller i och skickar in till oss. Det är även här under testspecifikation som våra testdokument kommer publiceras. Ja, nu har jag gått igenom alltihopa. Varför vi gör det här, det kanske inte riktigt har framkommit, men vi vill ju verkligen få igång Sambi och se till att det blir verklighet med produktionsmiljön och alltihopa. Och den här testmiljön är då ett steg på vägen att det blir verklighet. Och jag har ju presenterat vad det är vi gör. Vi har en testmiljö och vi håller på att skriva våra testdokument. Och ja, det är uppe och snurrar. Testplanen är ute.
Så återigen som en sista grej då, så uppmanar jag er att ni som är intresserade att vara med och testa, så fyll i den här intresseanmälan och skicka in. Tusen tack. När det väl kommer vara tester gjorda av de här olika sakerna, man har någon form av dokumentation. Ja. Har vi hunnit prata igenom policy för att publicera sådana här saker? Är det frivilligt eller? Vi har väl i alla fall kommit fram till att det skulle vara väldigt bra om vi kunde få fram en mall eller något sånt här testprotokoll. Och om det finns någon som, eller ni som testar, om ni vill vara med och lägga ut det på webben, så är ju det jättebra. Men vi har inte kommit så mycket längre i det än just sagt så. Lite sådana frågor också. Ja. Ja, då vet alla det finns. Ja, då fortsätter vi mer integrationsfrågor. Vi hade integration av gamla feta klienter, men nu så börjar vi prata om integration av lite nyare saker som inte heller är webbaserade. Så, hur gör man? Tack! Tack! Conny, du har redan presenterat dig, så att jag kör en kort presentation av mig själv. Thomas Nilsson, jobbar tillsammans med Conny, ser mig själv som någon form av pragmatisk säkerhetsnörd med en extra stor kärlek till federationer. Och när vi satte ihop den här presentationen så gjorde vi det redan i våras. Det ryktades om att det inte skulle gå att köra appar i federationer. Och jag blev så här jätteprickig. Hur svårt kan det vara? Och visst, vi ser jättemycket appar i verksamheten, men det vi kanske inte ser, det är att man jackar in dem här i befintliga ekosystem där det finns en massa identiteter. Och det vi istället ser är att man i de här apparna som blir allt vanligt förekommande, att man bygger in proprietära lösningar för att få någon autentiseringsmetod att funka, målar in verksamheten i ett hörn. Och det här vill vi på något sätt sätta stopp för. Precis. När vi pratar om det här med appar, det räcker inte bara att säga appar. Det finns lite olika varianter på appar. Vi har från den klassiska native-appen som är motsvarigheten till en rik klient på mobilplattform, till de här apparna som är mer liknande en webbläsare. Det är egentligen en webbläsare är det, som kör lite HTML och JavaScript. Den typen av appar, det är lite vanligare än man tror kanske. Sen har vi också varianten, liksom, ja, det är både en native-app och en webbläsardel av den så kallade native-appen. Och det jag tror det är viktigt när man börjar kravställa och prata om integration med federationen. Vi måste lösa alla de här typerna av appar. Annars låser man marknaden. Och du låser ute vissa typer av appar. Det blir inte bra liksom. Precis. Och när vi har funderat på det här så handlar det om att göra det enkelt för den som utvecklar appar. Många gånger så har man ju sagt det, att jo, men det är väl inget problem att köra appar i en federation. Bara det fungerar som en webbläsare. Men åtminstone de flesta som jag träffar har en annan uppfattning om hur de vill att det ska funka på sin iPad eller iPhone eller Android eller vad det må vara för någonting. Så vi tänker oss att vi måste hitta en enkel väg fram för de som utvecklar appar. Precis. Jag brukar säga så här. Prata med de här apparna på ett sätt som de vill bli tilltalade på. På ett språk de förstår. Jag har gjort liknande någon gång tidigare. Man kan ju försöka backa in en långtalare genom dörren där det kommer att gå, men du får med dig väggen in också. Det blir inte bra liksom. Precis, och egentligen blir det ju ganska enkelt. Vad är det som funkar? Vad är det för någonting som vi använder dagligdags och kanske inte ens funderar på det? Ja, det är ju att gifta ihop Oath 2 med SAML. Precis. Det här, vi brukar kalla det ett giftermål. Det här liksom Oath och SAML, liksom, hur funkar de tillsammans? Ja, den här SAML-världen, ja, den fungerar alldeles utmärkt för att identifiera användaren, autentisera användaren och visa vem är du, vilka egenskaper har jag. Medan OAuth kan ta vid och mer, ja, nu användare efter du har talat om för mig vem du är. Vill du låta den här appen exekvera ditt namn? Ja eller nej? Det är så de här två protokollen fungerar jättebra tillsammans. Sen, jag tycker det var jätteintressant, Leif, jag började prata om OpenID Connect. Jag har precis samma uppfattning att det kommer att hända. Den tidsfrågan är det händer. Och genom att använda appar liksom i kombination med federationer så som vi pratar om när vi pratar med våra kunder, så gör man sig faktiskt redo för den dagen redan idag. Den här appen behöver inte göra någonting egentligen när jag gör OpenID Connect, för att appen hanterar inte autentiseringen. Den ställer krav på vilken kvalitet på autentiseringen ska ha, det vill säga vilken tillitsnivå. Så att om jag sedan loggar in med en bankdosa eller smartcard liksom, i en sån här vagga som jag sätter datorn, det är illegalt. Något som är tillräckligt bra fokuserar vi på här.
Precis, jag tror det som är viktigt att ta med sig är att vad är det för autentiseringslösningar man har? De som utvecklar appar är för mig inte experterna på att bygga autentiseringslösningar alla gånger. Så kan vi använda befintliga ekosystem så är det en icke-fråga för appen om det ska vara ett smart card, hur man nu får in det i telefonen kan man ju fundera över. Eller om det är någon annan autentiseringsmetod som är tillräckligt bra. Precis. Det här med att använda OAuth och SAML tillsammans, så liksom det blir rätt trevligt blir det. Till att börja med, alltså integrationen med federationerna. Vi behöver inte hålla på med några komplicerade SAML-profiler. Man kommer väldigt långt med WebSSO, alltså SAML 2-int, standardprofil. Man behöver inte ge sig in på någon så här halvskum implementation av SAML för att kunna göra detta. Du behöver heller inte bygga några inloggningsappar. Det räcker om du har någonting som kan bete sig som en webbläsare på din enhet. Så att inte ungefär, ni vet den här Microsoft Sign In Assistant som de har, inget sånt. Webbkomponent, något som beter sig som en webbläsare. Det går att få single sign-on mellan appar om man vill. Det går att få single logout med flera appar om jag också vill. Det går att välja bort det om man vill. Det valet gör jag själv. Och framförallt, man låser inte fast sig till en specifik leverantör eller en viss implementation. Eller en autentiseringsmetod. Du väljer något som är tillräckligt bra och du bygger det här på en öppen standard som flera implementationer kan prata med. Precis. Och när man bygger federationer så kan man göra fel och det kan man göra här också. Så därför är det otroligt viktigt att man gör rätt när man gör implementationen även av OAuth. Precis. Det finns något som heter OAuth-flöden i OAuth2-stacken. Där kan man jämföra ungefär med SAML-profiler. De beskriver det här flödet. Hur går det till när jag auktoriserar en app helt enkelt och sen den appen använder sig av det här auktorisationsdatat för att komma åt informationen. Här gäller att, ja, som vanligt, tänk efter före så blir det rätt sen. Det räcker inte att säga OAuth. Det är ungefär som att säga SAML. Det är ungefär som att gå in i en bil för att jag vill ha en blå bil. Jag vet inte vad det blir. Liksom. Det måste vara lite mer specifik än så. Precis, och man hinner inte mer än så här på 7 minuter. Men vi har roat oss med att under både våren och hösten köra konferenser i det här. Och vi kör faktiskt den på tisdag också, så jag tänkte att passa på att göra reklam för den. Tack! Tack. Bara uppskattning, hur mycket jobb är det att anpassa någonting alltså, tidsmässigt, en app? Ja, vad har vi sett? Alltså 40 timmar så blir det hyggligt bra. Det där att göra liksom integration mot OAuth-protokollet i en app. Jag tror Erik kommer att prata lite mer om det sen, men det är väldigt, väldigt tunt det laget. De här plattformarna förstår det här protokollet out of the box. Det blir inte som när man ger sig in i svängarna med komplicerade SAML-profiler liksom, där man ska bygga en hel implementation. Det finns i plattformen. Okej, så även apputvecklare borde kunna göra det här direkt om de bara visste. Precis. Och även det här apputvecklaren behöver inte fundera på autentiseringsmetoder och att den ska vara tillräckligt bra och säker. Så lägg det någonstans där det är tillräckligt bra istället. Mm. Och det spelar ingen roll vilket kontext det är. Vi har pratat skolfederation, vi har pratat utifrån elägnämndens federation, vi har pratat utifrån Sambi. Det är ingen skillnad. Ja, tryggt att veta. Det här med appar har ju varit lite diskuterat, så därför har vi då ytterligare aspekter här. Så att vi fortsätter så att Erik får berätta hur du ser på samma fråga egentligen, va? Ja, precis. Slå på den här. Är den på? Nej. Snart. Snart så. Se på ut. Nu är den på. Så, precis, jag kommer ju ta vid lite grann där Conny och Thomas slutade. För jag kommer också prata om OAuth 2 och grotta ner lite grann hur det ser ut och funkar. Jag har 2 datorer här framme för att se om jag lyckas administrera här. Men det är som sagt 3 snackblickstal här nu om appar. Och det på något sätt påvisar hur viktigt det är att få till federationer på apparna. Det är liksom lite i ropet och frågan har sagt varit upp väldigt mycket. Och apparna är en väldigt viktig del av infrastrukturen idag. Jag har slutat att betala räkningar hemma på min dator. Det gör jag på bussen på väg hem istället för att då sitter man ändå inte och gör någonting. Så att apparna driver ju verkligen affären för olika företag. Och det man vill då som apputvecklare är ju att fokusera på sin app och göra en så bra app som möjligt för sina kunder. Man kanske inte vill fokusera på att hålla på med olika typer av inloggningsmetoder och se till att de är up-to-date. För att den här appen som är så viktig för affären, den måste vara beståelig över tid. Någonting som inte är beståeligt är ju nya federationstekniker, nya inloggningsmetoder och så vidare.
lagar kommer, regelverk, ID2, teknik förändras, pluginer slutar funka i olika webbläsare. Det händer rätt mycket på den där marknaden. Så frågan man måste ställa sig som apputvecklare egentligen, har man råd att lägga konsulttid på att hålla på och hålla sin autentiseringslösning up to date, eller ska man lägga den på att göra sina kunder glada? Och OAS 2 hjälper verkligen till för det här. Så här ser loggen ut, men det är ganska enkelt egentligen. För det första så definierar det egentligen hur appen får en hemlighet. Och den här hemligheten kan appen sedan använda för att komma åt hemlig och säker data. Och det är inte så lurigt än så egentligen. Och det här är något som alla säkert har sett förut också. För har man någonsin klickat på logga in med Facebook i Candy Crush Saga-appen, så har man sett ett OAS 2-flöde. Det som händer då är att du får först logga in på Facebook om du inte redan är inloggad, och sen så godkänner du som användare just den här appen för att komma åt mina vännerlistor eller vad det är. Så det här är en väletablerad standard som har funnits länge och passar utmärkt för det här scenariet egentligen. Scenariet är som sagt att du har en app som ska komma åt data där borta. Och det man gör med OAS 2 är att man för in två nya spelare i det här. Dels är det webbläsaren, browser, och sen så någon form av OAS 2-server. Och det appen gör, och det enda appen behöver göra, är egentligen säga till webbläsaren att du loggar in användaren här borta, och sen så när du är klar med det ser du till mig, så kan jag få den här hemligheten som jag sen kan använda för att komma åt det här datat. Och det är inte mer appen behöver göra egentligen. Den behöver inte ha mer förståelse för någonting, för att den låter egentligen webbläsaren och servern bestämma exakt hur det ska gå till. Så man kan logga in med användarnamn och lösenord. Det kan man, om man får säga lösenord på den här konferensen. Men man kan logga in med användarnamn och lösenord. Och det bestämmer man på servern. Man ändrar ingenting i appen överhuvudtaget. Eller om man vill logga in med form av certifikat kan man göra det. Eller om man vill gå med i skolfederationen, då kan man göra det. Appen har inte ändrats någonting, utan det är användaren, webbläsaren och den här servern som har bestämt hur det ska gå till. Så den här servern styr OAS 2 och SAML. Appen behöver inte bry sig överhuvudtaget. Och när allt är klart och användaren har loggat in, hemligheten har åkt över, så kan den användaren få komma åt det här datat, den där databasen där borta. Det var lite fråga om hur man implementerar det här i klienter, och det är busenkelt. Så här har Google gjort sitt JavaScript API för att få den här hemligheten som man sedan kan använda. Och det är bara en rad egentligen. Och det är lite det som är hela grejen med OAS 2, att det ska vara väldigt enkelt att utveckla klienterna. Det svåra ska ligga på servern, och det är där man ska kunna ändra metoder och hålla den up to date där. Så OAS 2 är som sagt superenkelt att bygga klienter på, så där kan ett anrop se ut. Och den här hemligheten vi snackar om, hur ser den ut egentligen? Och den kan se ut egentligen hur som helst. För det är servern som genererar den, som ger den till appen, och sen är det servern som ska förstå den. Så det kan vara vilken information som helst egentligen. Så det behöver appen inte bry sig om. Men det man kan säga är att det finns två olika typer av hemligheter. Det finns något som kallas access token och refresh token. En access token funkar väl som en webbsession. Den funkar 20 minuter och sen så dör den. En refresh token är det din Facebook-app har, för den har du inte loggat in på någon gång sedan du loggade in första gången. Den här refresh token kan användas för att få ut nya access tokens som funkar under en viss kortare tid egentligen. Och det är återigen upp till servern att bestämma vilken typ av hemlighet man vill ge ut. Där kan man också tänka lite grann när det kommer till betalningsmodeller som EID till exempel, när man vill betala per inloggning, då kanske man inte vill ge ut en refresh token. Kanske man bara ger ut en access token. Så man får hålla lite koll där på servern hur man gör. Klienten behöver inte bry sig så mycket. Andra stora fördelar med att ha en sån där liten hemlighet istället för att bygga in inloggning i appen är att man kan ju egentligen revokera den här hemligheten när som helst. Antingen kan en användare tröttna på en app och bara säga att nu ska inte den här hemligheten gälla längre. Eller om en systemadministratör blir sur över något, så kan de säga så här, är den här appen ska inte gälla längre. Och då har man inte invaliderat hela användaren eller ett användarnas lösenord eller vad det är, utan det är bara den här hemligheten som appen fick när man loggat in en gång. Så OAS 2 är bra. Mycket av framtiden byggs på det. Vi har pratat om OpenID Connect idag. Det är en påbyggnad på OAS 2. Det finns andra typer av auktorisationsprotokoll. Vi på Nexus jobbar mycket med
att försöka få ner OAuth 2 till Internet of Things. Så federera mera och låt världen förändras. Det är bara att stå sig på hur det funkar och bygg appen. Lägg krutet där. Tack. Tack. Spännande, du sa Internet of Things. Du ska fixa det här för våra saker också framöver. Ja, det gör man inte själv, men okay. Vi hjälper gärna till i alla fall. Jo, nu tror jag att Jörgen ska bland annat förevisa hur det kan tänkas ut. Ja, tack. Nu är det tredje passet om federationer till appar. Jag vet inte hur mycket mer som finns att säga, men jag ska försöka vara lite ny. För er som inte känner till oss, så vi jobbar med inloggning och signering som tjänster, och vi ger ut SITS-kort, kan vi säga, den korta versionen. Vi har en egen federation. Vi har ju Sambi och Skolfederation och så vidare, men vi har också en egen federation. Men det skiljer sig helt klart mot en nationell federation som Sambi, Skolfederation och så vidare. Det är att våra kunder behöver inte vara överens om ett tillitsramverk. Det räcker med att den som ska logga in med något är överens med den man ska logga in till. Så det blir en form av federativ inloggning. Men inte federation, skulle jag säga. Det finns API då som gör att en tjänsteleverantör enkelt kan komma åt allt som det går att logga in med. Och vice versa. Den som har någonting att logga in med kan logga in med det till allt. Vi federerar det där. Men det är inte federation. Det är federativ inloggning. Det finns säkert många som har synpunkter kring de här begreppen. Det är folk att kasta ut de här. Men federationen är komplex så tillvida att den kräver ju att man är överens om tillitsramverket, att man följer det. Ska man vara IDP i en federation, så gäller det att man följer ramverket. Annars har man inte där att göra. I relation till andra federationer. Vi hörde Robert från Skolfederationen prata om att hur får vi med oss mindre aktörer. Och vi kan ju se det att federationen, det är ju liksom det är ett regelverk som man ska följa, och det är en teknik. Och mindre tjänsteleverantörer, det kan vara ganska svårt för dem att enkelt enabla samhäll. Det är ändå det vi pratar om. Och speciellt när vi kommer till appar med OAuth och så vidare. Men det ska ändå in. Så att det är vår roll är ofta att vi hamnar på vardagssidan och hjälper till helt enkelt. Så att det där går att kombinera. Men jag skulle köra federation och app i praktiken. Så jag ska lämna det där. Och så går vi till en demo. Vi pratar väldigt mycket, men ingen har sett det. Och det är inte så flashigt att dema en federativ inloggning. För det händer ju egentligen ingenting. Det går väldigt fort. Men för lite roligt då, så ska vi köra en native iOS. Vi hörde ju om olika appar, och det finns ju HTML5, det finns responsiv design och så vidare, men allting är ju egentligen en webbläsare. När vi kommer till en native app, då har vi inte en webbläsare, och då blir det lite klurigare. Men vi ska i alla fall köra då ett testkonto i Skolfederation som är utgivet av .se. Och vi kör i Skolfederation test. Och anslutningen av appen är gjort med ett färdigt API då, inte OAuth. Och jag har filmat det här för att kan jag klara tiden. Det är filmat, men nej. Det är väl klokt. Nej, så modig var jag inte. Ja, det vi ser här är alltså en otroligt ful app med en login-knapp. Här ska vi stanna upp lite bara. Så här ser det ut när man gör en kan se ut i alla fall när man gör en federativ inloggning. Här har vi kommit till Skolfederations identitetsväljare. Så här väljer jag alltså vilket konto jag ska logga in med. I det här fallet så har jag redan varit inne och kört .ss då, konto. Så att jag får det för valt här till och med. Jag klickar på det. Jag får klicka i här. Är det den appen så snygg att jag får till och med IDP:n, att jag får välja vilka attribut jag vill skicka över. Så ser det inte i normala fall, utan jag hämtar med attribut från sin hemmakatalog och skickar in. Och sen kommer vi tillbaka och blir inloggad. Och eftersom det här är en demo-app så är den inte så flashy i designen, men det här är liksom responsen som kommer tillbaka.
roligare än så är ju inte en federativ inloggning. Den kommer tillbaka en XML till. Sen beror det på hur man hanterar det grafiskt. Då. Det gör man ju lite snyggare i än i verkligheten. Det gick. Så nu såg vi faktiskt en riktig federativ inloggning till en native app. Ful men fungerande. Nu ska vi titta mot sådana som är lite snyggare. Men det här vill inte jag kalla en federationsinloggning, utan det här är en federativ inloggning. Här har ju liksom systemleverantören, då, i det här fallet Grosco med tjänsten Dermicus, valt att peka ut att jag ska ha den här metoden eller jag ska ha de här metoderna. De har ett API som gör liksom att de kan konsumera vilken inloggning som helst, men det är ju inte, de tillåter ju inte vem som helst att göra. Det är också en native iOS-app. Här använder vi mobilt sits. Och det här är lite roligt, för nu kombinerar vi de här. Nu har vi ett skal på telefonen som jag kör på, där jag stoppat i sitskortet. Så nu läser vi av sitskortet och loggar in med sitskort till en native iOS-app. Nu är det lite... Det här är roligt. Jag vet inte om ni hängde med här. Nu har vi kommit då till Dermicus här, och då är den här lite nedgråa, det är för att jag inte har kortet i. Så det går faktiskt att till och med känna av att kortet sitter i läsaren och vad som ska hända när man rycker kortet. Så nu sätter jag i kortet. Då kan jag trycka på den. Kortet läses av, det startar upp en app i telefonen. Ni som har använt mobilbank i det, precis samma sätt. Jag knappar in PIN-koden för mitt sitskort. Och blir då inloggad i appen. Nu sker ju en verifiering bakåt också. Nu är jag inloggad i en native app alltså. Rycker jag kortet nu, som jag kommer att se här, då hanterar de får en signal om att kortet är ur. Då blir jag alltså utloggad. Sätter jag i kortet igen här, då kommer jag till inloggningsrutan igen och så får jag logga in. Och längre än så tänkte jag inte demo, för nu känner ni igen det mönstret. Man anger sin PIN-kod och så kommer man in igen. Det var väl det. Och min slutsats är ju, som tidigare talare har sagt också, att appar och samhällsfederationen, det går att kombinera idag. Ni har någon produkt på det här området, eller? Ja, vi har ju färdiga API-bibliotek som man lyfter in i appen då. Den går ju också att köra mot OAuth. Om någon implementerar OAuth så jackar man ju på det också. Så. Mm. Det är valfritt. Okej. Ja, får jag be alla talarna från det här passet att... Ja, förlåt. Alla talarna från passet att komma upp på scen och ha lite frågor kring just det här med tekniskt få till det hela. Det finns väl två aspekter av federationen. Det ena är det här med tillit, men nu har vi pratat mer om tekniken att få till det här. Publiken, har ni några funderingar, frågor? Tror ni Palle har en fråga, så att vi... Och här får ni svara sen. När ni skickar vidare... Nu ska vi se. Vem var det nu då? Vem var det som gjorde det? Ni som skickar vidare till... Det är säkert till den här webbservicen som sen svarar ja, tack. Just du är med två gånger nu, därför blev så förvirrad. Då kan inte längre användaren lita på att det bara är den här tjänsten som får uppgifterna. Det är ju en del av en federativ lösning att det är signerat. Det skulle kunna vara krypterat. Då måste den kryptera av det och visa det. Men det är en begränsning som man har accepterat. Precis. Man kan säga att det är tre lager av tillit som samspelar här. Tillit till identiteten, alltså vem är du i det här systemet. Tilliten till att systemet i sig är okej, det måste genomgå en granskningsprocess. Och sen tillit till på transportnivå, vem är det jag kommunicerar med, varifrån kommer meddelandet. Det är så man bemöter det scenariot. Liksom. Där är.
tänkte ställa samma en fråga till samma person faktiskt. Har ni tittat på det här ur pulbiträde och pulansvarig? Vem som är vem i det här scenariot? Ja, det har gjorts ganska mycket utredningar runt alltså de legala kraven som ligger bakom det här. Och tittar man liksom ur e-hälsomyndighetens perspektiv så finns det ju speciallagar som gör överträde på patientdatalagen i det här fallet när man kommer åt vissa register hos dem. Där e-hälsomyndigheten har specifika krav på just spårbarhet och att du kan visa. Ja, det är inte nödvändigtvis e-hälsomyndigheten som tilldelar behörigheten, men att kunna följa upp vad du har gjort i vissa register. Var det ett bra svar på din fråga? Nej. Jag kan följa upp det. När du sa speciella lagstiftning för e-hälsomyndigheten, jag tänkte ju mer ett generellt perspektiv när det är inte e-hälsomyndigheten inblandad. Mm. Men om jag bara får kommentera på det där, så du sa att det var två aspekter av federationen. Det ena var teknik att få ihop det, det andra är tillit. Ja, sen har vi PUL också naturligtvis som en aspekt man skulle kunna ha ett egen session om. Men är det inte lite som så att den här PUL-aspekten ligger ovanpå det federativa arbetet nu? Eller? Vi tycker med de diskussioner vi har haft i skolfederation att det är fortsatt skolhuvudmannens ansvar att hantera deras personuppgifter som de sitter på, oavsett om vi har en federation eller inte. Jag vet inte, förändrar federationen i sig det här så pass mycket? Nej, skulle jag inte vilja säga. Federationen ger tekniska förutsättningar för att göra sådana här saker. Mm. Med bibehållen tillit. Det. Jag vet inte om du delar den synen eller? Mm. Mm. Jag är sugen på en kopp kaffe sen. Okej, vi har en fråga här framme. Om man lyssnar på de som är coola inom säkerhetsmarknadsplattformen jag håller på med i alla fall, så är det OpenID Connect, OpenID Connect, OpenID Connect. Såg citat från en konferens här om veckan att SAML is the XP, Windows XP av security. Vad tror ni, när och om blir vi av med SAML och kör bara OpenID Connect? Ja, jag tror det kommer ta ett tag. Sen, alltså, jag tror liksom sådana teknologier för federationsstackar, det kommer att gå. Vad är nästa grej efter OpenID Connect? Så att jag tror vi kommer att se en kontinuerlig evolution av de här federationsstackarna. Alltså att SAML försvinner inom de närmsta 2-3 åren, det ser jag inte händer i Sverige. Däremot ser jag att OpenID Connect, det kommer att hända. Nej, jag håller med. Nej, det kommer inte, jag tror SAML kommer att leva i 10-15 år. Alltså det handlar ju om hur det är infrastruktur liksom. Så det byter man inte första taget. Så det kommer att leva länge till, men existerar med andra saker. Jag kan fylla i, som jag sa tidigare, XP är ju hypen i vården. Mm. Inom hälso- och sjukvården så har man en väl uttalad strategi att man ska bara använda väl beprövade lösningar. Och nu är man på väg klivet från client-server-baserade lösningar och mycket äldre system till att gå till en väl beprövad samhällsstandard. Får passa på att fråga Fredrik, när ni har tittat på den här designen nu då för nya LADOC, har ni tittat på andra system? Är det många runt om i världen som tänker samma banor med? Med federerade inloggningar? Ja, just det. Ja, jag kan väl säga att alla system som jag inblandar överhuvudtaget tittar på federerade inloggning. Vi har ju nya systemet också. Där har vi också i princip bara federerade inloggning förutom lite intern inloggning. Men så fort som studenterna väl har tagit sig in i systemet så är det federerad inloggning som gäller. Mm. Och det tror jag, ja, jag tror att det är vad vi kommer att se ännu mer av än vad vi har gjort hittills. Mm. Jag hade en kort fråga där just om det. Du sa Edu Person Principal Name. Men det finns ju inte LADOC idag. Hur har ni, för det är ju det grundläggande problemet med LADOC, att det enda nyckeln som finns idag är personnummer. Och att det inte alls är synkat med någon kontokatalog. Nej, vad vi tänker oss då är att personnumret eller motsvarande identitet följer med vid inloggningen. Så att vi använder ju inte personnumret längre som nyckel, utan vi använder det som ett attribut på användare. Så att det är EPPN som är nyckeln då. Som det ser ut just nu i alla fall. Jag vet inte ens om EPPN kommer att vara nyckeln
i förlängningen, utan vi kanske kommer att hantera även hopslagningar, eller att en person kan ha flera identiteter på olika lärosäten och koppla ihop det till samma person i bakändan, så att EPPN också bara blir ett attribut på samma sätt som personnummer. För det är ju ingenting som är, du har ju inte bara ett personnummer. Jo, det har man väl. Man har, nej, inte studentfärg. Man har inte ens personnummer, och man har fiktiva personnummer och har samordningsnummer och man har, ja, och så vidare. Men jag tror att det kanske blir samma sak med EPPN, att vi kommer inte att nyckla på det slutändan heller, utan vi kanske bara har ett UID-omslag som vi mappar flera EPPN mot. Mm. Okej, okay, något mer om teknisk integration? Annars får jag säga att ni har varit jätteduktiga, hållit tiderna allihop. Jag är mycket imponerad. Jag bevade inför det här, men det var bra disciplin. Efter pausen så tar vi då aspekten lite mer om tillit och hur man ska upprätthålla den aspekten.